Att det blir ungefär härifrån eller ja. Därifrån, jag vet inte exakt hur det blir. Ungefär, ja. Ungefär, ja. Precis. Och då det... har vi avståndet där på 4,5 väl också väl? Från maten är vatten, ja. Jag kan inte ha ja. Jo, men det är det. Fina vovar du har också. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, just det. Jag undrar, för ser du garanterat?